Uppgift nummer 6, funktionen f av x, jag skriver där, är lika med 6x, och därmed x upphöjt till 2, är definierad intervallet x är större eller lika med 0, än mindre eller lika med 4. Johan påstår att funktionens största värde är y-värdet i den punkt där derivaten är 0. Undersök om Johan har rätt, så har vi f prim x är lika med 6 är därmed 2x. Och det ska vara 0, så 6 är därmed 2x är lika med 0. Så tar vi båda led med negativ 6, så har vi 2x är lika med negativ 6, där. Dividerar vi med 2, så x är lika med negativ 3. Som ni ser den nu, det inte ingår i definitionsmängden, så vi kan inte ens testa det. Men annars testar vi 0. När x är lika med 0 så har vi f av 0. Så det är 0. Därför att den är 0, den är 0. F av x är lika med 4. Så f av 4. Så har vi 6 multiplicerar med 4 och därmed 4 upphöjt till 2. Så har vi 24 och därmed 16. Så 30, 40. Så det här är det största värdet istället. Så svar, om ni vill svara, så har vi Johan har fel. Det ska vara 40 som är största i den här definitionsmängden då.